där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Red. I förra avsnittet så fick vi bland annat Surf och Strength. Jajamän. Och i mellan avsnitten har jag tränat upp våra lagkamrater. Här har vi Marowak, Nivå 39, Dig, Double Edge, Bone Club, Body Slam. Vi har Charizard på Nivå 40, Ember Slash, Mega Punch, Leer. Så har vi ju Gloom, Nivå 40, Mega Drain, Petal Dance, Cut och Acid. Och tydligen så lärde den sig Petal Dance på Nivå 38. Så det är nice. Sen har vi också vår Cloyster, Nivå 38. Ice Beam, Surf, Bubble Beam och Tackle. Sen så har vi Hitmonlee som vi fick i förra avsnittet faktiskt, som är på nivå 40. Den har Double Kick, Meditate, Strength och Jump Kick. Jajamän, Jump Kick lärde den sig på nivå... Det var antingen 36 eller 38, minns inte exakt. Och så har vi Dodrio på nivå 38. Drill Peck, Try Attack, Fly, Fury Attack. Jajamän, och i dagens avsnitt så ska vi börja med att besegra det femte gymmet. Whoop, whoop, swag. Så. Det jag hatar med första generationen, det är att det här gymmet använder Poison Types, men de flesta av tränarna använder Psychic Types. Ja. Jag fattar fortfarande inte varför de gjorde det på det sättet. Men de flesta har Drowsies och Hypnos. Och kanske någon enstaka Kadabra lite här och var. Rage. Nej. Men jag har alltid tyckt att det här gymmet var märkligt. Det här kommer göra mycket skada. Ja. Gött. Har jag några healing items? Så jag har 4 super potions. Nice. Men. Det finns de som använder poison types i det här gymmet självklart. Men de är... få. Ja. Jag tror det är här någonstans. Och sen är det vissa som har ground types också. Så det är spännande. Men, nu är det Marowaks tur att glänsa. Jajamän, här har vi vår första poison type i gymmet. Och tyvärr har den bite, vilket är jobbigt. Och bite i första generationen är ju en normal type attack, i och med att dark types inte existerade. Så ja, spännande. Och Sandslash. Det jag tycker är så synd med Sandslash, det är att den har en väldigt cool design faktiskt, och jag gillar dess utseende. Men den är inte jättebra, och jag tycker det är jättesynd med tanke på hur cool den är. Likadant Arbok. Också, trots att det bara föreställer en vanlig kobra i princip, så är den ändå cool liksom. Så det är också synd att den inte heller är... en någon höjdare. Alltså, i sjätte generationen så är den ju bättre med tanke på att Poison Types fick en fördel i sjätte generationen. Poison Types blev mycket mer användbara i sjätte generationen med tanke på att de är super effektiva mot Fairy Types. Oh god, det här kommer dröja all evighet. För jag kommer missa varenda Body Slam. Så ja. Och ja, jag byter ändå. Det blir lite bakvänt nu, men... Jag måste köpa fler healing items. Nej, just det. Jag har nog inte råd med så många healing items. När jag grindade upp alla så använde jag lite money, om man säger så. Till att... till att köpa healing items. Så vad har vi? 8775. Och jag känner att healing items är viktigt, men det finns en sak jag behöver prioritera.
Nu har ju vår Gloom Petal Dance, vilket var attacken jag väntar på innan jag utvecklar den. Så, jag känner att det är läge att utveckla den. Och det gör man ju med en Leafstone, tror jag. Låt oss köpa oss en Leafstone för 2100. Det har jag tänkt på den första generationen också. Jag vet inte om det är så eller inte, men det känns som att allting är dyrare. Antingen så är allting dyrare eller så ger tränarna inte en lika mycket pengar när man vinner. What Snoop is evolving? Surprise! Snoop evolved into Vileplume. Yay! Noise! Nu har vi en Vileplume. Gött! Det betyder att alla är fullt utvecklade nu, vilket känns underbart. Då ska vi bara vänta på att Charizard lär sig Flamethrower också, så blir det ännu bättre. Nåväl, tillbaks till Fuchsia. Woo! Vi är helade, vi är redo. Så ja. Och jag tänkte på, det här gympusslet är baserat kring osynliga väggar, men i det här spelet är de inte särskilt osynliga. Du var tvungen att ha Psychic Types. Yay, totalt. Alltså, okej. Det där var sjukt skumt. Jag har aldrig sett en AI, alltså en tränare, byta på det där sättet. Det där gav mig nästan huvudvärk. Varför bytte han Drowsy till Hypno och sen tillbaks till Drowsy? Det var ju fullständigt onödigt. Men, AI:n kan vara lite skum ibland. Ja. Här har vi Koga. Bra. Terra i fronten. Det är gött. Och nu ska jag inte upprepa samma misstag som jag gjorde i förra gymmet. Alltså, när jag mötte fjärde gymmet, jag var inte taggad alls överhuvudtaget. Inte alls. Alltså 0% taggad ungefär. Så det blir ju lite sådär. Men idag är jag ju mer taggad. Så idag kommer det gå mycket bättre. Sådär ja. Så ska det se ut. Okej, nu är jag redo för haha och så vidare. Låt oss möta Koga. Woo! Yeah, Koga använder Poison Types. Yes, Ninja som använder Poison Types. Det är ganska coolt faktiskt. Koffing. Han börjar med en Koffing på nivå 37. Det är en Poison Type och den har Tackle, Smog, Sludge och Smokescreen. Så Sludge är dens bästa attack helt enkelt, och Smokescreen kan ju vara väldigt irriterande, för den sänker ju din accuracy. Och det är inte roligt om den gör det. Okej, så nästa är en Mach. Mach, nivå 39, Poison Type, och den har Disable, Poison Gas, Minimize och Sludge. Jag hatar att möta den här Machen. Jag hatar det så mycket. Oftast vad det som händer är att den använder Minimize, vilket gör att dens evasiveness ökar, vilket gör att man nästan aldrig träffar den med en attack. Och sen använder den Poison Gas för att förgifta dig. Så vad du gör helt enkelt är att missa varenda attack och så tar du Poison Damage varje runda, så det blir sjukt irriterande. Koffing nivå 37 Poison Type har Tackle, Smog, Sludge och Smokescreen. Så exakt samma moveset som den förra Koffingen hade. X-Attack? Ja, alla Poison Type Attacks är ju physical i den här generationen, så det är ju logiskt.
slöseri med, av en runda, men det är logiskt ändå. Ja. Och hans sista är en Weezing. Weezing nivå 43, Poison Type. Den har Smog, Sludge, Toxic och Self-Destruct. Åh, vad kul det är om den använder Self-Destruct nu. Och det gjorde den. Nice. Och vi har besegrat den femte gymledaren helt enkelt. Wow. Marowaks defense är ju ganska bra, så ja. Vi överlevde. Och vi har besegrat Koga. Nice. Och det betyder att vi kan använda Surf nu. Vilket är awesome. TM06. Nice. Och det innehåller ju Toxic då. Så ja, det där var en kul strid. Det gick väldigt lätt. Det var en lätt strid dessutom. Hade det varit Fire Red och Leaf Green däremot, så hade striden varit mycket svårare. På grund av att då har ju Koffing och Weezing Levitate, så ja. Vad jag hade fått göra då hade varit att spamma Surf eller Ice Beam med Cloyster. I princip. För grejen med Koffing och Weezing är att deras physical defense är jättehög, medan deras special defense är lite mer med. Så ja, så kan det vara. Förlåt. Åh. Åh. Blä. Åh. Jag blir helt jättetorr i munnen helt plötsligt. Och vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska göra något sketasköj. Ni vet, det där jätteroliga som alla tycker är skitroligt. Ni vet. Det där jätteskojiga. Ni vet, kom igen, ni vet vad jag pratar om. Ja, japp. Sylph Company. Jag dör. Jag vill inte. Ja. Finns inget att göra åt det. Och det är ju perfekt läge att träna upp vår Cloyster också. För Cloyster kommer ju bli sjukt användbar mot sjunde gymmet lite senare, så ja. Och liksom, jag vet vad det är jag letar efter i Sylph Company, men jag glömmer alltid bort vilken våning det är på. Så jag får helt enkelt ta det våning för våning, undvika att åka i sådana där teleporters och så bara leta. Det är inte på den här våningen i alla fall. Det märker jag direkt. Wow, nivå 25, gött. Och det dummaste med Sylph Company, det är att liksom alla Team Rocket Grunts Pokémon är på nivå 25 ungefär. Och sen är det ju en strid mot rivalen på det här stället också. Och rivalens Pokémon är på typ nivå 40 någonting. Så det blir jättestor skillnad däremellan. Varför använder jag inte bara Tri-Attack? Ja, ja. Drillpack dödar den i alla fall, så det spelar mindre roll. Här är vår Lee. Han är cool. Wow, en. Jag behövde bara träffa Double Kick en gång så dog han. Ah, nice. Nu ska vi se. Det är inte den här våningen heller. Provar vi i 3D. För att se om det är här. Jag glömmer alltid bort vilken våning det är på. Alltid. Det är inte den här våningen heller. Jag ska försöka. Aha, här är rätt våning. Nice. Tror jag. Hoppas jag. Jajamän, det här är helt rätt våning. Så, och sen så. Sen går man neråt. Han har en Arbok. Det minns jag. Jajamän. Ooh, fresh. Men jag kommer faktiskt tacka nej till fresh. Det tar emot lite, men jag kommer faktiskt tacka nej till det. För att vara fastlåst i en attack känns så där. Låt mig gissa. No more room for items. Yes, jag hade rätt. Gött. Helt underbart. Då ska vi bara bläddra ner här. Detta var Toxic, ja.
Alla kan lära sig det, men är det någon som har någon nytta av det? Alltså Snoop skulle kunna ha nytta av det, men grejen är att jag är ganska nöjd med hans moveset, plus att i första generationen så finns det inget sätt, så finns det ingen move deleter, vilket gör att jag inte kan ta bort cut. Sen har jag Mega Drain, Petal Dance och Acid, och jag tror faktiskt jag vill behålla dem. Jag funderar på om det är någon annan här som skulle kunna använda det på ett bra sätt. Nej, Toxic, alltså i competitive play, då är typ Toxic, Will-O-Wisp och så vidare jättebra. Men in-game, då är inte sådana attacker bra överhuvudtaget, med tanke på att alla har typ full restores och allt sånt. Så det är därför det känns så onödigt att lära Pokémon Toxic i det här spelet. Eller i alla Pokémon-spel. Joink. Och nu när vi har Card Game så kan vi öppna lite överallt. Så måste jag bara hitta vad det är jag ska använda. No more room for items. Vilken överraskning. Åh, det är en blå mes utanför altandörren. Och vad nära den är altandörren. Coolt. Okej, okay, jag vet. Awakening bort. TM09. Då ska vi se om det är något användbart. Takedown. Nej. Nope. .jpeg. Jag ska försöka undvika så många strider med Rocket Grunt som möjligt, för jag känner att det ger mig inget. Jag är liksom på tillräckligt hög nivå ändå. Och deras Pokémon är typ bara på nivå 25, så de ger mig ju typ ingen experience överhuvudtaget. Bingo! Bingolotto. Hyper Potion? Det är alltid trevligt. Nej, detta är ju faktiskt rätt håll. Typ. Okej, jag vet var jag är någonstans nu. Nice! Vi är nästan helt färdiga med det här stället. Så snabbt gick det. Och här nere så har vi ju där man kan hela sina Pokémon om man pratar med den här tjejen. Nice. Vad bra. Då kan vi gå och möta rivalen nu då. Och den striden kommer bli pain in the ass. Får se. Jag vill ha Cloyster först. Se om jag kan undvika den snubben. Det kunde jag. Joink. Och här var rätt teleporter. Okej, strid mot rivalen. Då kör vi. Blue wants to fight. Pidgeot, vilken värld. Pidgeot har seriöst en jätteful sprite. Alltså kolla på den. Jag vet inte vad ni tycker, men för mig ser det ut som en grej som man sätter på sitt bord, och så är den gjord i trä, och så kan man typ peta på huvudet så börjar den liksom gunga upp och ner så här med huvudet. Det ser seriöst ut som att den är gjord i trä. Åh, vad ful den är. Och, men i alla fall, apropå Pidgeot, så när jag spelar in detta så för bara ett litet tag sen så avslöjade de Mega Pidgeot, som har en ökad special attack och sen har den No Guard. Och det kan ju vara bra, för då kan man spamma Hurricane. Vilket är awesome. Ja, om ni undrar vad Hurricane är så kolla upp det bara. Liksom. Execute. Nej. Varför är Execute så stor? Varför är... Åh. Den sprite får ju den att se jättestor ut. Verkligen massiv. Medan den i verkliga fallet är liten som typ ägg. Så jag menar, ja. Alakazam, jag vill byta. Alakazam.
om man inte räknar med legendariska Pokémon så är Alakazam typ den starkaste Pokémonen i hela spelet. Jajamän! Jag älskar att rivalen har den ungefär den starkaste Pokémonen i hela spelet i sitt lag. Den är overpowered som fan! Men vi lyckades, den har ju dålig defense, så har du en jättebra physical attack, så bara in och så köta någonting. Och så just jag, Blastoise. Så bra, då kan vi prova Vileplume för första gången. Yay! Varför ser Blastoise så fet ut? Åh! Åh, vad trött jag blev på första generationens sprites. Oh god. Men det som känns så hemskt att tänka på, det är att i Japan hade de ju från början Pokémon Red och Pokémon Green. Och ja, spritesen i det spelet var ännu fulare än vad de är i Pokémon Red och Blue här i väst. Till exempel Mew, som annars är jättesöt och gullig och så vidare. Det var typ det fulaste man någonsin har sett, ungefär. Så ja. Alltså, Mew såg ut som ett foster i Pokémon Green, typ. Oh god. Och pratar man med honom kan man få en Lapras. Så ja, och här nere har vi en Rocket Grunt till. Och sen kan vi möta Giovanni. Det dröjde lång tid för den Rocket Grunten att spåna. Behövde vara riktigt nära honom för att det skulle hända. Charizard! Slash! Och så en Marowak. Pearl! Surf! Död. Nice. Okej, låt oss möta Giovanni. Bingo, the card key opened the door. Purr. Yay. Mafiabossen Giovanni. I'm gonna make you an offer you can't refuse. It's-a me, Giovanni. Oh, den överlevde min surf. Slut på surf. Nidorino och nästa är Kangaskhan. Så bra att vi då har en fighting type. Med tanke på att Kangaskhan är en normal type. Ach jo. Låt oss prova jump kick. Yeah. Nice. Awesome. Rhyhorn. Tillbaka till Pearl. För Pearl är ju den som är på lägst nivå just nu, så den behöver ju träning. Och som jag sa innan, den kommer ju bli jätteanvändbar mot sjunde gymmet, så det är fantastiskt. Och sista är Nidoqueen. Då kan jag lika gärna bara bli inne. Poison Ground Type. Nidoqueen är cool, det är den faktiskt. Nidoking är också jättekul. Jag hade jättegärna använt en Nidoqueen i en av mina Let's Plays. Men problemet är att in-game så är inte Nidoqueen den bästa, med tanke på att den är mer defensiv än offensiv. Och Pokémon som är mer defensiva än offensiva, de funkar inte så bra i in-game. De funkar jättebra i competitive play. Men in-game, där behöver man liksom styrka, där behöver man något som kan döda Pokémon i ett slag liksom. Ja, man behöver så mycket kraft man bara kan få i in-gamet. Jaja. Snackar man med den här snubben kan man få en masterball. Yay! Vi fick en masterball. Oh my god, masterball. Gött, då kan vi ta oss ut härifrån. Så, jag tror att jag har nog aldrig blivit färdig med Sylph Company så här fort innan. Aldrig. Så, det är stället där man hittar Card King. Och vilken våning var det nu igen? 3 eller 4? Det måste jag komma ihåg. Så jag kan ta mig igenom lättare alla andra gånger också.
Men. Det får avsluta dagens avsnitt av Pokémon Red. I nästa avsnitt så besegrar vi åtminstone den sjätte gymledaren. Och sen får vi se hur mycket mer vi hinner. Men åtminstone det. Så vi ses då. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.